Hallå YouTube. Jag tänker fortsätta lite med min village här och ja, jag har fått jättemånga votes på att bygga ett stadshus och därför tänker jag göra det. Så att ja. Ska bara plantera här. Ja. Men då börjar ni med att ta fram material som ni behöver. Ni kan bygga vilket slags logs ni vill. Men jag föredrar granträt och ekträt. Men ja. Gör ut en stor grund så här. Och sen kan ni börja bygga när ni känner för det. Men i alla fall, nu sätter jag det första blocket. En, två, tre, fyra. Där. Det blir ganska litet, men ja, ni får se sen vad ni tycker. Ja, där. En där och en där. Sen så är det bara att bygga så här. Vi behöver ha bort allt gräs så att vi kan lägga ut golvet och ja, få huset att bli ett hus. Ja, i alla fall. Så. Ta bort allt så. Nu har vi en ganska bra grund. Så. Då tar vi fram granträplankor och börja med att fixa ordning till dörren här. Så, behöver lite ljus för att kunna bygga. Men ja. Ja. Det här blir uppdelat i två delar för att det kommer bli ganska stort, så att ja, det blir två delar i alla fall. Ja. Eller jag vet inte, jag tror det blir bara en eller annan. Får se. Där. Ja. Kommer gå åt några stacks med logs, men bara att gå och hugga när det måste skog.
inte så mycket som kommer gå åt, men ja, ändå ganska mycket. Och som jag sagt, kom ihåg att kommentera med vad ni vill ha byggt. Så ska jag försöka fixa det någon gång. Ja. All inredning på detta huset får ni göra som ni vill, men jag kommer göra vad jag tycker blir bra. Men ja, i alla fall. Så det blir lite sådär. Bara för att grusgången ska gå till huset. Nu fixar jag sist. Fortsätter där uppe senare. Nu ska vi fixa golvet och belysningen här nere. Så här. Ja. Jag kommer använda glowstone, men om ni kör typ survival och inte har glowstone så gör det inget, för att då är det bara att typ använda facklor eller vad som helst. Men det, jag tycker det blir snyggare om man använder glowstone eller redstone lamps. Men redstone lamps är ännu svårare att få tag på en glowstone. Men i alla fall. Ja. Så då är golvet färdigt, och eftersom att det behövs mycket ljus så ska vi se om vi kan göra så här.
sådär, det blir ganska bra. Och ja. Jag kommer återkomma lite mer till nedervåningen senare. Ja. Så då fortsätter vi här på övervåningen och som ni ser så blir det här till fönstren sen. Jag tror ni redan märkte det. Men ja. Och när det kommer till fönstren så får det. Jag tycker ni ska helst använda glasrutor. Men ni kan använda vanligt glasblock också om ni vill ha det. Om ni tycker det är snyggare. Men jag föredrar helst glasrutor i alla mina byggnader. Utom vissa då. Och ja. Ni får lov att bygga fler våningar på huset om ni vill det, men ja. Det får ni göra på allting jag gör, får ni göra större eller ni får göra vad ni vill. Ja, så det är så. Det är inte så konstigt. Och ni får gärna göra YouTube-videos och spela in från denna map senare om ni vill det. Men det är ett tag kvar tills den släpps. Och ja. Ja. Ni får gärna lov att till och med bygga av de här husen och lägga ut det på YouTube. Men ja. Om ni vill vara schyssta så kan ni länka ut min kanal till era kompisar. Typ skolan eller... Ja, vad ni gör på Skype och allting. Och för er som undrar så ja, jag har Skype om ni inte har mig redan. Och om ni ska ha mig på Skype så heter jag så här. Det är mitt account som alla får lov att adda. Eller ja, kan adda där också om ni vill. Jag kör mest på den där. Ja. Och ja, det är inte så konstigt. Mitt gamla konto har över 200 kontakter. Ja. Så där. Nu ska vi ha belysning här också. Och då ska vi ha fram glowstonen igen. Behöver inga mer logs. Om ni inte råkar bygga fel som jag kan göra ibland. Eller om ni kommer med egna idéer på hur ni tycker det ska byggas. Så är det bara att göra det. Sådär. Oj. Nu ska jag ha fram. Gravel glass panes. Ni kan göra grusgångar om ni vill ha det till ert hus eller stengångar eller vad som helst. Det går lika bra. Men ja, som sagt. Det här är bara vad jag föredrar. Snyggare med light green till jag föredrar. Sådär. Så ska jag fönsterrutorna i
Försök inte sätta fel om ni kör survival. För då ska ni helst ha en silk touch, pick, spade, svärd och ta det med. Kanske till och med yxa, men ja. Det är inte så konstigt. Och taket kommer vara byggt av ganska, alltså, sällsynta material. Fast ja, de var sällsynta, nu är de inte så sällsynta längre. Ja, ni får se vad det blir. Ja. Här. Ni kan bygga trappor hur ni vill, men ja, det är fortfarande som jag säger, detta är vad jag tycker. Snyggt. Ja. Nu är jag framme med fönsterrutorna och sätter de här uppe och ja. Inte så konstigt. Måste vara där ute och så här. Jag ska village presidenten för bossen. Jag ska. Nej. Men ja. Så här. Så där. Nu ska vi göra bordet åt presidenten. Vilket får bli här. Oj. Det är lite fel, men ja. Sådär. Det är ganska snyggt. Jag tror det är bäst att göra så här. Jag ska bara testa några idéer. Bygg inget förrän jag är klar om ni vill ha en exakt kopia. Och för er som vill dekorera bordet med någonting hur ni vill så går det bra för att... Ja. Vart har blomkrukorna till vägen? Ja. Nej.
En hög med papper. Där. En hög med papper där. Som en penna. Sådär. Det var övervåningen och nedervåningen vill jag behålla så här. Ja. Så här. Så nu ska vi göra taket. Ja. Nu ska vi ha fram nederstenstrappor eller nederbrick step. Tror jag det heter på engelska. Jag vet inte. Ja. Nästa video så vet jag inte exakt vad jag ska bygga, men jag vill gärna bygga en fyr. Ja. Ja, så blir det. En fyr eller... Jag skulle vilja bygga någonting annat. Men jag vet inte vad. Ja. Och ni kan komma med idéer i kommentarerna som sagt. Ja, det är bara att skriva typ idé, kolon, idén. Och ja. Och så blir det. Och det är mitt Skype-namn igen för er som vill ha det. Jag kommer skriva ganska mycket i den här videon bara så ni vet det. Och ja. Så. Nu är det bara att bygga taket så här. Men jag tror nog att jag struntar i att bygga klart taket och säger istället hejdå och till nästa gång så ska jag ha byggt klart taket på stadshuset och så vill jag gärna att ni har valt vad jag ska bygga. Om jag ska bygga en fyr eller ja. Ja, nu en fyr eller en hamn. Okej. Så nästa gång måste ni ha kommenterat gärna eller skrivit till mig på Skype vad jag ska bygga. Så det jag har att välja på är en fyr eller hamn. Ja. Det var allt för mig och jag säger tack.
för denna gång och glöm inte att trycka på subscribe.